Bonne vague, allez, j'ai le que bleu au commerce, commandant. Allez, j'ai deux. Ok, et. Tu peux ouvrir. T'es là. Don't go any closer. What? Will. Oh frère. Vad är död? Är du död? Jag är död. Vad helvete. Jag såg en sak. Åh, jag tror den där andra kommer tillbaka. Kolla att hon har fått mot dig. Fan, jag hade inte svindat med hon. Jag vill se honom, jag blir honom. Kill him. Hon är inte död nu. Skit.